Hej, jag heter Max Pettersson och jag är här i Zermatt där jag jobbar som skidlärare och jag håller på att testa ut utrustningen som heter Ski Mojo. Det är en support för era knän, för er som kanske vill testa någonting nytt, men speciellt för er som har problem med höfterna eller problem med knäna. Testat det nu några år och verkligen insåld eftersom jag hade en olycka några månader sedan. Och jag känner verkligen hur det ger stöd till mitt skadade knä. Det lättar jättemycket på trycket på kroppsvikten också. Jag är lite tyngre, 83 kilo. Men halva vikten nästan försvinner när man har den här på sig. Och det tycker jag är helt fenomenalt. Någonting annat som jag märkte är, eftersom våra gäster ofta är nybörjare, så skulle jag verkligen rekommendera det för dem. Eftersom nybörjare inte har kanske den där skidstyrkan som många av oss skidlärare pratar om. Och det skulle kunna vara jättebra hjälpmedel. Någonting som också jag märkte är att det stabiliserar så mycket mer skidåkningen när man kör utanför pisten till exempel. Då man har konstant tryck och det gör det mindre fladdrigt, som kanske många av er upplevt i svenska fjällen när det inte har snöat på en vecka, eller här i Alperna och så vidare. Ja, rent enkelt skulle jag verkligen rekommendera det här. Det är en knäsupport som man fäster i ett bälte runt höften och i knät håller det fast lite, men sen också sitter det fast i pjäxan så du verkligen tar hand om den där knäleden. Och om ni är i Zermatt och har vägarna förbi så har vi den här underbara manicken i Glacier Sport här i Zermatt på huvudgatan som heter Bahnhofstrasse.